Ja, hej. Nu filmar vi lite snabbt här. Det är precis innan vi ska träffas idag. Ja, så ser det ut här, nu ska vi se. Jag håller på där uppe med folkbandrummet. Och nu ska vi se. En sån här tog 18 minuter, vi säger 20. Så kan man se, räkna ut hur lång tid kommer att ta den här sidan här. Förmodligen är det färdig imorgon, hela den sidan lägger bröd på, så kan de komma hit och sätta pannrum. Gör det Johnny pannrummet och rummakare, så jag kan ta, vad heter det, rotavdraget. Resten, ja, här är förberedd lite till nästa sida. Så, här är silvret alltid klar, hörnen kommer fälla det. Och här finns inga sidor, det är glasväg här, hela den vägen där, ända därifrån. Nu ska vi se, ja, vi får se på regnet, ja, jag tror det. Ända därifrån, ända dit och 4 meter hit. Så här blir, istället för 20 minuter, då våra 10 minuter. Och sen är det här, i balken här som var för högt, 8 millimeter. Nu har jag sänkt, det är färdigt här, men nu måste jag sänka. Nu ska vi se. Det är hörna där, vi säger en timmes jobb där och en timmes jobb på det här hörnet. Kan man räkna med. Så ser det ut. Och mycket snö, men det tar jag hela tiden bort eftersom, så det är nog ingen. Snö och kyla, inga problem. För att prata om kyla, ifall ni undrar hur jag klarar att jobba. Mellan 9 och 9, 12 timmar i kylan, då är det så här. Skorna 12, minus 40 grader och handskarna. De är med en byggbatteri. Vi ska se här. Så räcker 4 timmar, så jag laddar där inne och byter så jag kan jobba utan problem här. Så ni går mellan 9 och 9, 12 timmar i sträck, lite fika. Och inga problem. Enda problemet nu är om det blåser mycket, då kan jag tappa balansen där uppe, så det är lite jobb. Blåser det mycket, då kanske jag måste vänta ett par timmar innan jag fortsätter. Men det finns annat att göra ändå, förbereda. Och göra de där hammar, vad det nu heter, hammar, ja, sånt som man måste göra. Här syns det bättre, alla de där ska göras på 50 sådana, nej det blir onda. Okej, vi ses om en liten stund, tackar för mig.